här på pass nu då med ut och jagar räv. Och ja, Bosse är 1,5 kilometer ifrån mig ungefär på tur hitåt. Så jag hoppas att räven kommer i den här plogade vägen så småningom. Det är därför jag står på pass här. Får vi se hur det går. Ja, vad kul. En drevräv. Gött. Ja, det gick fint det. Det kommer väl Boss här om en stund också. Hej gubben! Vad duktig du var! Ja! Ja, vad kul! Det blir en lyckad lördag. Duktig gubbe sa! Ja! Ja, då så. Mimmi har ju varit lös på ett spår här i morse. Och nu hon stannar vid ett gryt lite väl länge. Så det... Hon har då klarat av att hålla spåret dit, så det innebär att det är någon hemma. Jag och Vanja är på väg dit. Ska kolla det, se om vi kan skjuta det även. Det är som flera hål här. Bra. Då kan du knyta fast Mimmi där i samma träd. Nej, skjut, skjut!
Skjut, skjut! Nej, fan. Helvete! Ja, min andra pipa kropp. Den klickade åt mig. Oj, ja, jag hörde att du var skötes. Den klickade åt mig. Oj, ja, jag hörde att du var skötes. Hopp! Ja, men då kan du ta ur patronerna nu. Det var en gammal träff i varje fall. Åh. Ja. Men ja, så är det. Ja, god morgon. Torsdag morgon, det snöar lite lätt. Det kom snö igår, så det är ganska bra förutsättningar. Björn Lindberg från typ Katrineholm är här med sina Tringwalker Coonhounds. Och jag och Björn och Eas är på väg ut och ska jaga lite näv. Så det ska bli några kul dagar, hoppas jag. Får vi se hur det går. Ja, då får vi se då, om man tycker det duger det här spåret. Ja, Björn har ju släppt där uppe i 4-5 kilometer därifrån fågelvägen i ett berg då, där det var mycket rävspår i en fäbod. Frågan är ju om den ligger under en stuga där kanske, eller om, ja, det får vi se. Men ja, först och främst får vi se om vi får upp krokalös boss här på det här rävspåret. Det är en åtel precis här, så tänkte jag prova att släppa den här, så får vi se. Jag är på väg upp till boss då. Han är väl vid någon sten eller även någon far under det. Så. Ja. På väg. Björn är där uppe redan och har, han sa det, stenblock. Inget gryt jag vet om sen förr. Den måste ju ligga lite trångt till då, men... Kom, kom. Kommer till dig. Då kan du hålla hunden med lite. Det kan finnas ett hål där också. Bara att inte hon tog sig. Men hon var lite intresserad där. Ja, och det händer nu. Nu ska det vara någon att plocka här för. Folk och plocka sten här för hela den här slänten är ju urgrävd. Ja. Ibland om jag är tur, då ligger de ju löst bara och sen. Ja. Men... Fy fan, jag stod upp, fick på mig ena handsken precis. Ja, vad bra. Ja, ja, kul. Ja. Nej, det syns de har kämpat på rätt bra runt den där stenen någon gång.
Ja. Ja. Haha. Ja, då var det värt att gå hit i alla fall. Det var en jävla tur. Jävla långt vi gick efter den där. Ja, men det fan, det hålar ju där. Det är säkert där han kom ju. Jo. Jaha, han kom ut här. Mm. Okej. Okay. Ja, men då så kanske han stod här och lyssnade lite på. Då så. Då är det bara att trava ner för berget här mot bilarna. Fint. Tärgen kom ju inte åt räven riktigt, utan den låg ju bakom en hylla där och ja, det var ett stenblock. Så jag petade lite med spettet och Andreas och Björn stod ju och postade där, så till slut så passade han på och skulle därifrån. Här kom Säta också. Hopp. Räv nummer två idag då. Ja, jag antar att det är Tesla som Björn har släppt och hon fick ju upp den där räven och sen kom den väl egentligen i bakspår och skulle in här i någon stuga, så vitt jag vet, vid en fäbod. Och vi ska ta oss dit nu och se om vi kan, vad det är för något hus och vem det är som har ägaren och så vidare. Ska vi väl prova att ta räven. Perfekt oss. Bra. Då så. Då ska vi åka och kolla den här morden. Ja, men så där då. Det gick väl ganska smidigt och lätt. Nu har vi ett mordspår att kolla upp och sen har vi lite mer rävsläpp att testa.